Hej och välkommen till 5:e avsnittet av Aktieskolan grundkurs. Nytt avsnitt kommer varje söndag klockan 18:00. Om du inte har sett de tidigare avsnitten, gå gärna in och titta på dem, för detta är nämligen en sammanhängande kurs som går från A till Ö för dig som precis har börjat eller för dig som vill börja spara i aktier och fonder. Nu går vi in på nästa kapitel som är aktier, och kapitlet om aktier kommer vara indelad i 3 avsnitt. Och i dagens avsnitt kommer jag gå igenom det mest grundläggande. Vad är en aktie? Vad är det som styr vad en aktie kostar? Och varför är det så att priset på aktien inte avgör hur billig den faktiskt är? Så vad är en aktie? En aktie är ett delägarskap i ett aktiebolag. Man kan säga att man har delat upp aktiebolaget i jättemånga tårtbitar. Och du kan välja hur många tårtbitar du vill köpa och därmed också då hur stor del av tårtan du äger. Eller som är din. Och äger du alla aktier i ett bolag, då är du helt enkelt ensam ägare och äger hela bolaget. Äger du hälften av alla aktier, ja då äger du halva bolaget. Och så vidare. Så säg att du äger 100 aktier i ett bolag som har totalt 1 miljon aktier. Då äger du helt enkelt 1/10,000 av bolaget. Eller då 0,01%. Så när du har aktier i ett bolag så är du helt enkelt delägare i det här bolaget. Och då är aktierna ett bevis på ditt delägarskap kan man säga. Så det är ett värdebevis. Och som aktieägare så har du rätt att ta del av bolagsvinst. Och det är därför man köper aktier i bolag som man tror kommer gå bra. Så vad är det då som styr vad en aktie kostar? Jo, det är aktiekursen. Och aktiekursen är vad aktierna i ett specifikt bolag kostar vid en specifik tidpunkt. Eller rättare sagt vad aktien senast handlades för. För när man pratar om aktieaffärer så måste det alltid finnas en köpare och en säljare. Och de ska komma överens om ett pris. Så säg att vi har en säljare som är beredd att sälja sina aktier i bolaget för 65 kronor. Vi har samtidigt en köpare som vill köpa aktier i samma bolag för 65 kronor också. Då genomförs det en affär. Och aktiekursen för det här bolaget kommer att bli 65 kronor tills dess att en ny affär genomförs till ett annat pris. Så att aktiekursen styrs helt enkelt av vad marknaden är villig att köpa och sälja aktierna för i det här bolaget. En vanlig missuppfattning är att priset på aktien, alltså aktiekursen, avgör hur billig aktien är. Alltså att en aktie för 1 krona till exempel är billigare än en aktie för 100 kronor. Men så är det faktiskt inte, och det är väldigt viktigt att förstå. Säg att vi har 2 identiska bolag. De har samma verksamhet, samma omsättning, samma vinst, alltihop. Aktien i det ena bolaget kostar 1 krona och aktien i det andra bolaget kostar 100 kronor. Då är det väldigt lätt att tänka att det är mer lönsamt och billigare att köpa aktier i bolaget vars aktier kostar 1 krona än i bolaget vars aktier kostar 100 kronor. Men så är det tyvärr inte. Så enkelt är det inte. För säg att aktiebolaget vars aktier kostar 1 krona har 1 miljon aktier. Det betyder att de har ett börsvärde på 1 miljon kronor. Alltså 1 krona per aktie gånger 1 miljon aktier som bolaget består av. Samtidigt så kanske då bolaget vars aktier kostar 100 kronor bara består av 1000 aktier. Och det betyder att deras börsvärde blir ju då 100 000 kronor. Alltså då 100 kronor som är vad aktien kostar gånger 1000 aktier som är då hur många aktier bolaget består av. Så då är det helt enkelt en bättre affär att köpa aktierna som kostar 100 kronor än de som kostar 1 krona. Just för att du får mer för pengarna. Du får helt enkelt ett större delägarskap i bolaget för samma peng som i det andra bolaget.
För att ge ett konkret exempel. Säg att du vill köpa upp halva bolaget i båda de här bolagen. Ska du köpa upp halva bolaget i det bolaget vars aktie kostar 1 krona. Då behöver du alltså köpa 500 000 aktier för 1 krona styck. Så då måste du gå in med 500 000 kronor, alltså 500 000 för att äga halva bolaget. Skulle du då istället köpa in dig så att du äger halva bolaget i det bolaget vars aktie kostar 100 kronor. Då behöver du bara köpa 500 aktier och då till ett pris av 100 kronor. Och då skulle du bara behöva betala 50 000 kronor. Alltså 100 kronor gånger 500 aktier. Så att i bolaget vars aktie kostar 100 kronor får du alltså halva bolaget, ett delägarskap i halva bolaget för 50 000 istället för 500 000 i det andra bolaget vars aktie kostar 1 krona. Så att det är helt enkelt en bättre affär att köpa aktierna i bolaget vars aktie kostar 100 kronor. Just för att du får ett större delägarskap för samma mängd pengar som om du hade köpt i det andra bolaget. Så att det är inte vad någonting kostar som avgör hur billigt det är, utan det är vad man får i relation till vad det kostar. Det är precis som med allt annat. Säg att du köper en bil. Det innebär inte helt klart att en bil för 50 000 är billigare än en bil för 100 000. För bilen för 50 000 kanske är skrotfärdig. Medan bilen för 100 000 kanske är en splitterny Ferrari. Återigen, det beror på vad man får för pengarna. Det är det som avgör hur billigt någonting är. Och detta kanske är lite överkurs just med börsvärde och sådär. Men jag vill ändå gå igenom det för att det är väldigt viktigt att förstå att man ska inte stirra sig blind på vad en aktie kostar. Det var allt för idag. Tack för att du tittade. Nästa vecka kommer jag att prata om själva aktiebolaget. Vad är ett aktiebolag? Vilka bolag kan man köpa aktier i? Hur fungerar det med styrelse och vd? Varför börsnoteras ens bolag och vad är det för något? Och vilka rättigheter har vi som aktieägare? På vår hemsida ekonomiskfrihetforalla.se finns den här kursen som bok för en billig peng att köpa. Så att ifall du vill ha tillgång till hela den här kursen nu direkt, ifall du vill ha en bok som komplement eller ifall du vill stötta den här kursen, kika in på hemsidan. Jag vill också tipsa om Facebookgruppen som också heter Ekonomisk frihet för alla. Jag lägger en länk i beskrivningen. Där kan du delta i diskussioner och få tips från andra medlemmar. Och sist men inte minst, glöm inte att prenumerera på den här kanalen så att du inte missar nästa avsnitt. Och ifall du gillar den här videon, ge gärna en tummen upp.